gick ner typ vid 2. Och sen så... typ sov vi. Då vaknade vi 5. Och vi tittade ut på sovkorgen. Solnedgången är bättre än uppgång, för uppgången är så tidigt. Man liksom bara ligger och sover. De har presserat en del dag. Jag har inte någon som presserar. Jag vet inte om jag ska lära. Ja.